Droppar skål, har du klåen i stuppan. Frägna dig, kämmar blå och play. I färden mina klaver, man färnar att jag ser. Jag vill efter att vara fri, det är ett värde här tjur. Ta en fotlor i flej, det är dig, värd dig. Okej, okej. Finner Jensen, tog och spalt ombord. Hur sätter turen över det? Han är väldigt funnit. Det är skickat sig väl och alla vill gå där. Och som jag skiljer länder så hade jag väldigt större stropläkar och för mot vi kommande så har alltid det tagit väl mot som är av jobba och så det är ordentligt skräck. Hur ser jag spela ombord av Norden? Alltså, är det inte vant för man får shower och allt möjligt annat? Nej. Jag hade inte så roligt utla och nu var det med en person av att turen låg vid kaj så det rotlar inte utla. Det är ganska sälja i natt kanske av hem nu där rotlar inte men jag kan köra tabletter så kör det. Förstår vi att nästa visst har vi ett ungdomstur till som touche? Det kan gå för det. Det kan gå för det. Det är så är för vi är sån här ungdomstur och det ligger faktiskt bättre hästfärden senast så ja, det kan gå för det.